Ja, då vill man önska dig välkommen till... Hallå, välkommen till Duun TV. Jag är Kristine. Jag är Katrine. Och med kommer det vara ett par av de ansikten du kommer att se framöver. Ja, det vill bli reportager från diskomiljöer och fritidsklubber. Och vill också ha en del konkurrenser. I framtiden vill vi också få se en del musikvideor. Och den första vi ska introducera idag är från Hjemme alene 2. Som vill vara ute på kino nästa torsdag. Ready, Mac? Let's rock and roll. Okay, Mac. Great. Før neste video så blir Temptation og My Girls, så kan vi minne om at fra januar her på Duun TV så blir det mye spennende å se i timen mellom 4 og 5. Is this thing on? Den siste videoen vi vil presentere i dag er fra Dødelig våpen 3, fremført av Sting og Eric Clapton. Men før det, så ikke glem å se på Duun TV i januar. I hate to say it. Probably.